Doctor Wichikin. Moving into your position. Suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in. Okej, vårt uppdrag för... Vänta. Police, hands up! Vi måste hålla koll på den där zoomen. Vårt uppdrag just nu är att vi ska gripa en porrkung som misstänks vara ledaren för ett barnporrnätverk. Han har beväpnad säkerhet i byggnaden. Vi ska beslagta allt bevismaterial vi kan hitta, gripa personen och dessutom behöver vi göra det här under näsan på hans beväpnade säkerhetsdetalj. De antagligen inte kommer vara så där jätteglada och se oss. Det kan till och med vara så att de inte vet att vi är poliser, utan tror att vi är brottslingar utklädda till poliser. Så vi kör lite chocken av. Vi sätter en laddning på dörren. Vi kör en distraktionsgranat direkt efter det. Poängen är att fienden ska bli så pass distraherad och förvirrad att de ger upp. Vi ska inte skjuta, såvida vi inte måste. Händerna, händerna, händerna! You don't know what it's like out there. Suspect standing by for transportation. Jag har fattat, åtminstone en misstänkt är nedkämpad. Vi har en gripen, vapen säkrat. Vi har ytterligare en gripen. De som är gripna just nu har gett upp frivilligt, inte misstänkta för brott. Vi har ytterligare en nedkämpad skytte som misstänkt för våld mot tjänsteman, mordförsök. Men jag misstänker att det inte kommer bli mycket till rättegång på den punkten. Vi spanar av rummet. Rummet är klart. Vi har hittat en dator. Vi tar hand om datorn. Collecting evidence. Bevismaterial säkrat. Fortsätt att få se nu här. Vi ser till att blåa, ni ställer upp er mot den där. Yeah, copy that. Look at that. It's open. Röd, ni ställer upp er mot den där. Roger that. Jag vill att ni kontrollerar så att vi inte får besök av fler zoomar. Copy that. It's locked. Okej. Vi försöker ta det här tyst. Kollar hörnen mycket noga. Hörnen klara. Put your hands up. Can you do something? Det finns en civil person på andra sidan som håller upp dörren. Eller håller igen dörren. Vi får försöka... Hands up, up, up your head. Sådär. Inte riktigt den mest trevliga plats att bli gripen på. Get us out of here. You have to get us out of here. Civilian is secured. Talk to high ground. En civil person säkrad. Trailer's incoming. Okej, någonting... har hänt med henne. EMT's on standby, tack. Vi behöver sjukvårdare på plats för skadad civilperson. Okej, klart. Balkongen är klar. Klart hittills. Bra så. Jag vill ha blå på höger dörr. Jag ser igen blå på höger dörr. All right, Roger. It's open. Open the door. Clear it. Roger. Gå bara in. We'll take care of it. Inga granater, ingenting. Vi tar bara en titt här. Light stick out. Var försiktig till vänster. Vi är exponerade. Fan också. Eldgivning från gården. Jag såg inte varifrån det kom. Skytte nedkämpat gården vid musik. Dum jävel får jag väl ändå säga. Han hade inte en chans att ta ett vettigt skott på det avståndet. Och i slutändan var det vi som vann den där duellen.
Okej, okay, hela laget. Lockpicket. Ta hand om låset. I've got my toolkit here. Jag måste säga att jag är orolig över det motstånd vi faktiskt möter här. Motståndet är synnerligen open and clear. Aggressivt. Vi kan misstänka att antingen så är vakterna insyltade i det hela på något vis, eller så är det helt enkelt så att huvudmannen, den misstänkta, måste ha ta det rummet omedelbart. Vi kan inte låta oss bli flankade. Kontrollera rummet omedelbart. On the move. Jag misstänker att huvudmannen, den misstänkte, har ljugit och sagt att vi inte är riktiga poliser. Deras nivå av dedikering för ett vanligt betalt jobb är dessvärre på tok för högt. Vi borde ha kastat in en distraktionsgranat, men... Provide support on me. With you. All right, alla på mig. Vi fortsätter. Oavsett vilket så... Klart, fortsätt. Oavsett vil... håll koll på höger sida. Vi är väldigt exponerade höger sida. Stäng dörr. Och två... Ja, vi är klara. I alla fall så... Vi tar oss tyst fram. Vi byter till ett dämpat vapen här. Ingen säkerhetsvakt på botten. Jo då, det är en säkerhetsvakt i trappan. Vi täcker honom. Police, hands up. Vi kommer att bekräfta att vi är poliser för att han ska veta att vi är poliser och inte gör någonting dumt. Så länge han kapitulerar utan några Relax. Som helst problem så har vi inga misstankar mot honom. Det är din rätt att inte säga någonting så länge du inte skjuter på, så vi ärligt talat jävligt glada. Blå grupp, ni täcker trappan och den där dörren. Röd grupp. Pappa, säg åt dina hundar att stanna utanför mitt rum. Hittade Andy här inne när jag lärde ut. Du är inte den enda som vet hur man använder en kamera. Åh, herrejävlar. Den här killen är ett creep, alltså. Öppna distraktionsgranat. Det kan vara någon där inne. Det kan vara dottern. Det kan vara säkerhetsman. Flashbang free! Okej, jag tar den här dörren. Huvudnyckel. Klart. We've got a dead suspect. Ytterligare en jävel som valde att välja den hårda vägen. Synd på mattan. Vad har vi där? Vi verkar ha ett brev. Svårt att läsa. Oklart. Dottern verkar mest syssla med miljöarbete och att lära ut saker, tutoring. Vet inte riktigt vad det är för direkt översättning just nu. Ordet kommer bort. All right, den dörren. Sir, right behind you. Move in and clear it. Ta den dörren. Moving up. Såvida vi inte vet att där finns ett klart definierat hot, så försöker vi vara så tysta som möjligt. All right. Light stick out, sir. Okej. Stor dörr innebär stor sätt. Flashbang and clear it. Copy that. Sätt spräng och kör. Jag täcker rygg. Fire in the hole. Post up and cover.
Blå, ni byter till att täcka den dörren. Jag täcker tills dess att ni är klara. Bra. Affirmative. Open and unlocked. Light stick away. Röd, ni täcker den dörren. It's open. Jag tänker söka igenom det här rummet. Ingenting här. Utom en väldigt konstig soffa. Den känns malplacerad på något vis. Lite foton. Bingo! Vi har hittat hårddiskar. Vi säkrar det. Move in and clear it. Kör! Moving up. Don't make me shoot you! Tango nedkämpad. Röd. Ni håller koll där. Suspect killed. Skytten nedkämpad. Copy that entry team. Notifying morgue. Vi säkrar honom. Vi tar vapnet i förvar. Okej, vi stänger den där dörren igen. Fortsätt tech. Och det här är den dörren. Bra. Alla på mig. Gå in där och rensa. Vi tar den lilla dörren först helt enkelt. Moving. Civilian contact. Low light deployed. Civil kontakt. Move in and clear it. Yeah, copy that. In och ta hand om saker. Hade vi en civil kontakt här eller inte? Oklart. Light stick out. Vi tar en snabb titt på övervåningen. Yes, det här är ingången. Det var härifrån vi kom. Det är bra. Då har vi det utrett. Selfie contest. Ta en bild på dina bara fötter. Kommer dömas av Mr. Amos Voll, vilket är killen vi är här för att gripa. Open the door. Öppna och rensa. Kör. Copy that. It's open. Sätt igång. Moving up. Klart. Oklart om det finns överhuvudtaget finns en dörr här. Jag tror att vi behöver gå tillbaka. Ja. On me. Det är tillbaka som gäller. Okej, så här har vi Bolton Security, Sergio, Victor, birthday duty, out sick, birthday duty, on leave. Några utsuddade. Ja. Okej, här har vi redan tittat. Det finns en trappa ner här. Vi kan ta en titt ute på balkongen här. Så vi är metodiska med genomsökningen. Se till att vi kontrollerar en plats. Vi slänger ner en tremlight där för att markera att vi varit här. Moving up. Fan, de har förstört bevismaterial. Nej, jag har fattat civil i sikte. Get on the ground now. Police, hands up. What is trouble? Stay still. Bra där. Duktig man. Vi ser till att du kommer härifrån. Feeling cuffed and prepped for evac. Jag tror att han är en del av säkerhetsdetaljen, men han verkar vara en good guy eftersom han kapitulerar utan några som helst problem. Det faktum att folk inte har gjort det utan har varit villiga att skjuta sig fria är mycket oroväckande.
Jag vill inte ens veta vad det är vi kan tänkas hitta här, om så är fallet. Stay on me. Alla på mig. You've got point. Okej, dags att köra en gatecrash på födelsedagsfesten, så kör vi. Copy that. Open for business. Sätt igång. All yours. Fientligt skytte. Got an officer down. Talk to element. Roger that, entry team. Tag him and keep moving. We've got a dead suspect here. Kanske var lika bra att du dog, ärade brottsling, för kan garantera att det där inte hade slutat väl för dig annars. Frågan är om vi fortsätter längst med... vi gör så här. Kommer med, alla med mig. Alla med mig. Vi tar itu med den här delen först. Det är konstigt alltså. Det känns inte som det borde vara någon här nere och ändå... Deploy C2, then flashbacks. Clear the room. Någonting är bara fel med det här. Om det här var ett verktygsskjul eller någonting sånt och någon sprang ner hit för att gömma sig, så det känns bara fel. Sätt igång. Distraktionsgranat ut. Få bort dörren. Restrain targets. Han ser inte riktigt ut som en vaktmästare tycker jag, men vi sätter den lite trädgårdsstatyer. We've got a dead suspect here. Talk to element. Roger, entry team. Great work. Keep going. Fientligt skytte neutraliserat. Vad fan? Vad? Jag är inte säker på att jag vill veta varför det ligger en massa barnkläder och mjukisdjur bland en massa tunnor i en uppgrävd trädgård. Faktum är att jag absolut inte vill veta svaret. Men han, om du har något svar på den frågan, då förväntar jag mig att du säger det till utredarna sen. Stack up, nästa dörr. Roger. Entry denied, door locked. All right. Vi har varit snälla nog hittills. Huvudnyckel, kör. Moving clear. Affirmative. In dit. Va? I hela vill inte veta. Vill. Please, over here, hands up. Help. Drop your knees. This is protocol. Det här är mer än protokoll, grabben. Om du är här nere så kan jag garantera att du åker fast. Det är... Det här är DVD-er. Det är namn och det är nummer. Jag tror jag kan gissa vad fan numren står för. Det är inte riktigt Mason, the numbers, what do they mean över det här. Det här är namn och ålder på barnet och det är filmer. Herre jävlar. All right, vi fortsätter. Rensa, kör. Någon ska åka dit för det här. It's locked. Ta så många ni kan levande. Rättsstaten vinner om vi sätter dit dem. Drop your weapon! Drop it.
before I can see you. Vet ni? Precis när jag trodde det inte kunde bli fucking värre. We've got a dead suspect here. Talk reporting. Att du skulle haft jävligt svårt att i tomstol säga att du inte visste. Det är ett helt jävla mörkrum här. Det är vår kille. Children of Tyrone igen. Jag vet inte riktigt av det som är värre, Children of Tyrone eller det här, men vad fan alltså. Falling behind me. All right. Vi har jävligt mycket bevismaterial här. Vi ska ändå försöka se om vi det finns någonting här som vi ska beslagta. Jag glömde nästan bort det. Det verkar dock inte finnas några digitala spår. Här hade vi. Collecting evidence. Bra, där hade vi den andra hårddisken som skulle säkras. Den är säkrad. Bra att jag tänkte på det. Det var lätt att bli distraherad av den här jävla synen. Det där rummet har vi varit i. Stack up, clear. Move in and clear it. Affirmative. Vi fortsätter. Vi har fortfarande folk att rädda och ett hus att rensa. On the move! Drop. En skytte nedkämpad. Vi tar hand om den här jäveln. Varför vi griper dig, grabben, ska vi ta några steg åt det hållet så kan jag berätta för dig varför vi griper dig. Du kommer inte kunna snacka dig fri från det här. Skytte säkrat. Vi är klara. Ball in. Moving into your position. Hey, police, hands here. Up! Put your hands ner! Ner! Relax. What the fuck? Go after them, not me. Down on your knees. Talk to Hyper. Civil person. Roger that. Säkrad. Party on! Det är fyrverkerier. Put your hands up! Stop reporting. Mission objective failed. Fan! Lite antiklimax, eller hur? Okej, så vi fick minuspoäng för No Officers Dead. Vi lyckades säkra alla bevis utom den, från den sista zoomen. Vi lyckades inte fixa alla suspects och mission objectives klarade vi inte av. Okej, score får jag väl ändå säga. Men egentligen så borde vi bara gått upp där vi kom ifrån och sen fortsatt rensa därifrån. Uppenbarligen så kunde personen ana vart vi kom ifrån och jag borde skickat upp teamet först så att vi hade fler som kontrollerade den vektorn. Ja. Säga vad man vill om Ready or Not, men det är jävligt oförlåtande. Och det är oförlåtande mot, alltså de, för att använda ett engelskt uttryck, they don't pull the punches. Och jag visste redan om att Ready or Not planerade att ha den approachen till vad de gjorde. SWAT 4, som spelet är en spirituell uppföljare till, de hade också mer kontroversiella ämnen. De hade med en skjutning på en nattklubb långt innan det blev ett känsligt ämne, så att säga. Då var det ett gängkrig på en nattklubb visserligen och inte pågående dödligt våld, men de hade med det. Och sen så hade de Children of Tyrone, som jag nämner tidigare. Och Children of Tyrone handlade om att du besökte en kult och det visade sig att kulten har mördat sina barn. Det här, alltså,
jag och min kompis Andrew brukar snacka om den banan. Och som Andrew säger, när man talar om den där banan, då stoppar man in ett jävla någonstans. Den slår hårt. Jag har gjort en video om just SWAT 4s kontroversiella delar som ett försvar till Ready or Not. Och sen så till andra uppdraget i SWAT 4, då griper man en seriemördare. Och det var väl ungefär den viben jag fick av det här uppdraget. Och jag får ändå säga att de har lyckats ändå relativt väl med själva viben. Du vet varför du är där, du vet varför du ska gripa den här personen. Och det enda jag egentligen har emot det här uppdraget, det är att jag tycker att fiendens security är lite för skjutglada. Det känns som att de är för lojala mot en chef som antagligen behandlar dem som skit. Men det kan också vara lika gärna så att de är medkonspiratörer, men det känns lite för många för det. Men det är sånt som är kul att spekulera om. Och jag får ändå säga att för att vara en av de nya uppdragen i just den här patchen, så har de lyckats förbannat bra med den. Det är liksom, det är detaljer överallt. Det är personliga notiser, det är lappar, det är, de har verkligen gjort sitt jobb med Valley of the Dolls. Och jag är creeped out, men jag är också besviken på mig själv. Alltså, det Ready or Not gör bra, det är för det första, du kan inte hämnas. Alltså, när man väl har hittat den där källan, då vill man skjuta varenda jävel. Du kan inte, du får minuspoäng för det. Du behöver alltså behålla den professionella tonen. Det gör den bra. Men framförallt så blir det också så att när man blir så invested, det här är första gången som jag spelar igenom banan till den graden. Jag har spelat den flera gånger, men jag har aldrig kommit så långt. Faktum är att jag tror att anledningen till att jag dog var för att jag hade intalat mig att den här gången kommer jag klara det. Den här gången kommer jag att klara hela banan. Jag hade inte sett den där källan tidigare. Och det var lite därför jag gick dit. Jag visste att det fanns en nedgång där. Jag hade aldrig tagit mig dit.